igenom lite hur jag packar pulkan. Längst ner lägger jag min isyxa. Den har jag ibland som säkra tältet med. Jag kan också hacka upp hål om jag ska säkra med staven där det är superhårt. Och toppturer. En brygga till toppturer. En Howl, Zetapax Howl. Den väger så här 600-700 gram, så den är väldigt lätt då. Och den är tänkt till toppturer, men även om det är jättemycket snö och det blir för jobbigt att dra pulkan, så kan jag ju ta en del tunga grejer på ryggen då. Så det där ligger i botten. Och så packar jag med tyngdpunkten i bak. Och det är för att pulkan inte ska gräva ner sig fram då. Så det är bättre att ha det i bak. Så då storväskan, den här är med allt möjligt. Alla prylar jag har med mig, förutom mat och kök då. Ja, och sovsystem och tält. Hur som helst, det är en blandat väska och den är tyngre än matväskan. Från början är matväskan några kilo tyngre, så då kör jag den längst bak då. Men nu har det gått så långt på turen. Sen i mitten hamnar köket. Så längst fram blir matväskan nu då. Så. Sen har jag ett litet utrymme här. Där jag har en rullstängning. Och den kommer jag åt. Fast jag packar pulkan då. Så där lägger jag dagens mat. Dagens mat som är färdiggjord. Och termos. Full termos, 2 liters. Kokande vatten. Stighudar långa ifall att det kommer behövas. Och snösond. För det kan jag behöva när jag pitchar tältet sen. För att se att det är en bra plats. Och det vill jag också ska vara lättillgängligt då. Långa stighudar kan ju behövas. Så termosen här. Dagens käk. Sen snodd runt och så det inte ska åka ut något. Så den här är bara öppna eller i kokande vatten och käka i samma sekund. Så jag vill ha det lätt på dagen. Så rullstängning, ingen vatten kan ta sig in. Jag packar som i flera lager. Man kan säga att lager 1 är klart nu. Jag packar mycket för att jag ska kunna... att det ska gå bra om jag hamnar i storm. Då drar jag åt här. Så. Här är också en rullstängning i fram. Så, jag vill ha det så här att så här ska pulkan kunna vara utan att det driver in massa snö i den då. Så ovanpå det här nu blir sovsystemet då. Och då har jag som en snodd. Löper på båda sidor. Jag bara hakar upp så här. Sovsystem på. Så här ska pulkan också stå. När jag håller på att slå upp tält så ska det här sovsystemet, ingenting ska kunna lossna eller något. Så man på det här då. Och hamnar i tältet då.
Så som det är nu då. Stannar en storm så kan jag knäppa den tältet. Inget annat kan blåsa av eller någonting då. Och nästa steg i sovsystemet, så jag packar efter prioritering. Det jag kan tänka behöva bäst då. Och sen vatten för dagen. Och så korv och choklad, snacks för dagen. Och sen skeden för att äta maten då. Jag har bara en fläska som hänger där. Så där har jag. Så nu är det bara att ge sig iväg. Packat och klart. Och alla såna här remmar och grejer. Det är bara att vika in bakom snoddarna. Så pulkan går fint framåt.